Ja, Johanna Gustafsson, Örebro universitet. Ja. Vad anser du är ett stöd till arbete? Ja, rätt stöd. Det finns inte bara ett stöd som behövs som jag ser det, utan det är ju på mycket som man kan göra. För det första så tänker jag att man måste se det i väldigt långsiktigt perspektiv. Skolan har ju en jätteviktig roll där att fylla, att det inte går åt skogen för många elever, utan att man bidrar till att tillgängliggöra skolan så att man får en utbildning och sen kanske också erfarenhet mera, att man får komma ut i arbetslivet även under skoltiden. Men sen att man jobbar med ett handfast stöd, skulle jag vilja säga. Jag forskar mycket om support employment, och det är ju bra när det görs med kvalitet. Support employment handlar ju egentligen om två saker. Det, som jag ser det, det ena är att erbjuda ett kontaktnät, kan man säga. Man tar sitt, eller om jag jobbar med att stödja personer så kan man utnyttja sitt kontaktnät och erbjuda personen då som man ska stödja. Och sen handlar det om att tillgängliggöra arbetsplatsen på olika sätt. Dels attitydmässigt men också med hjälpmedel, så att det funkar liksom helt enkelt för personen. Det låter lite enkelt när man säger så, det är mycket jobb bakom. Men jag tror inte det behöver vara så avancerat. Tycker du att Arbetsförmedlingen och kommunerna jobbar enligt supported employment idag? Till viss del görs det. Kommunen är lite svårt att veta vad som görs, för det är så mycket olika aktiviteter som pågår. Arbetsförmedlingen har ju SIUS-verksamheten och det gör det ju. Sen kan ju den bli bättre också. Jag har ju varit och pratat med SIUS-konsulenter en del, och det jag menar på är att man måste kanske höja kvaliteten i insatsen. Det får inte bli att man griper efter halmstrån, utan man kan jobba med en systematisk uppföljning på arbetsplatsen där man verkligen koncentrerar sig på att man ska utveckla kompetenser i arbetet, karriärutveckling, så att det inte bara får vara gott nog att man fått ett jobb. Det behövs ju långsiktigt stöd, är det många som säger, så att är det för kort stöd man får idag? Ja, mycket av Arbetsförmedling och kommunens insatser, de är ju på årsbasis, som man tänker att ett år skulle vara en jättelång tid. Det är det väl inte. För en del, då är kanske bara ett stöd det här, som jag säger, att erbjuda kontaktnät, att hitta ett sätt att komma in på arbetsmarknaden som funkar, att erbjuda stöd i det kan man nog för några. Men för andra så kanske behövs under väldigt lång tid ett stöd och att man finns med ifall det händer något, det ändrar sig på arbetsplatsen. Sen handlar det ju hela tiden, vårt samhälle idag, det har ju dykt upp ord som livslångt lärande och så, och den flexibla organisationen, arbete ska vara flexibelt och så. Om man inte har så lätt att möta det av olika skäl, så kanske man behöver stöd i det, att man behöver kompetensutveckling. Där kanske man behöver en anpassad som fungerar för mig. Jag kanske lär mig bättre av att se det praktiskt, och kanske någon behöver kunna hjälpa med det istället för att få hem ett blad eller ett hop papper där jag ska läsa mig till någonting. Så det är mycket sånt som det faktiskt handlar om, tycker jag. Har du några råd till arbetsgivare som funderar på att kanske eller kanske inte anställa någon med någon funktionsnedsättning? Ja, det råd jag skulle vilja ge, det är väl att inte fastna i sina föreställningar om vad funktionsnedsättning är eller vad man tror att det är, utan faktiskt titta på den som man har framför sig. Vad är det den kan ha möjlighet att göra, och försöka att inte tänka så mycket på. Det blir för mycket fokus på funktionsnedsättning. Det är ju en människa. Det är en människa som du har framför dig. Och en människa kan bra saker, och den har alltid vissa svårigheter. Men om jag kommer in, om du ska anställa mig och jag presenterar mig, hej, jag heter Johanna och har en funktionsnedsättning, då kommer du missa Johanna och bara se funktionsnedsättningen. Men om jag bara säger, hej, jag heter Johanna, jag är beteendevetare, då ser du mig som beteendevetare istället. Så jag tror man måste tänka så, att det är faktiskt en person där framför dig, och den kan mycket. Vi är i Almedalen nu, och det är mycket politiker här. Har du något råd till dem? Hur de ska vilka beslut de kan ta som får
konsekvenser på det här området? Ja, det finns säkert mycket att göra för politiker, men det känns som en så lång väg att gå. Jag tror med de insatser som finns idag, till exempel lönebidraget vet man leder till anställning, alltså att det är många som får ett lönebidrag som är kvar i anställning. Däremot så skickas det ju tillbaka jättemycket av de pengarna från Arbetsförmedlingen tillbaka då igen som inte har använts. Så jag tror mer det handlar om att använda det man har ganska mycket på ett mycket mer kvalitativt sätt. Det jag skulle vilja se att politiker, det är väl att de inte satsar mycket på så här billiga massinsatser eller sånt som de tror är bra utan att kolla upp vad det är, som till exempel jobbcoachningsuppdraget nu som de utvärderade, som Arbetsförmedlingen hade lagt åtskilliga miljarder tror jag till och med det var. Och sen visade sig att det inte är verkningsfullt överhuvudtaget. Det har jag råd i sådana fall att kolla vad som ger kvalitet och vad som verkligen funkar och satsa på det. Och det är ju så enkelt. Det är egentligen det också, att satsa på det som fungerar. Och till individen då? Du har sagt att du vill inte lägga allt ansvar på individen själv. Har du ändå något råd hur man ska bete sig om man inte har ett jobb och vill? Ja, fundera på vad som skulle vara gångbart på arbetsmarknaden. Om det nu som jag tänkte när jag skulle söka jobb själv, vad är det man vill ha? Vad är det för någonting? Och det kanske handlar om erfarenhet, det kanske handlar om kompetens, det kanske handlar om att man ska vara glad och trevlig. Eller, alltså det är så olika vad du vill till för jobb. Det finns ingen generell lösning på allting. Men fundera på hur du ska komma dit. Det kan man fundera på. Och fundera också på kanske och be om hjälp om man inte vet själv, så kan man ju höra av sig till er till exempel eller till Arbetsförmedlingen och be om hjälp. Vilket stöd kan jag få för att det här ska funka om man känner man behöver stöd och inte klarar på egen hand. Så ta vara på det som finns istället. Tack så mycket, Johanna.